Att lägga grund med basevax eller grundvax går till på det här viset. Nu är ju skidan sandpapplad såklart, det ska den ju alltid vara. Fungerar som egentligen som en vanlig fästvallaburk. Man gnuggar på ett lager inom den markerade fästvallazonen. Sådär. Så tar du upp ett järn och värmer in den. Då ser man att det mörknar i själva grundvaxet. Efter det här låter man det kallna i en minut cirka. Och så kan du då jämna till det med en vanlig syntetkloss så du får en jämn och fin yta. Och en grundvax eller en basevax, den använder man ju på minussidan när det är en nötande snö på konstsnö till exempel, eller att snön har blivit omvandlad från frusen till våt igen för att få, ja, helt enkelt en bra slitstyrka.